Dennis Stojanovic Fredin kommer Värnamo. Alla bakom rygg, men det kommer ett avslut och vi har 1-0. Vilken överraskning. Ut. In spelet. Johan Svan som står för avslutet. Sen spelar fel. Oskar Johansson. Och där finns det en bra yta ut i höger. Och där har vi 2-0. Och den här gången är det Simon Nilsson som ökar på. Första målet i Superettan. Nu tittar vi på det här. Det såg ut. En fin yta när Dyrestam går in i mitten. Iskallt. Eisvold kan inte styra undan den där. Värnamo har... Mot den första stolpen. Här har vi 3-0! Visst är det så, och det är David Engström, mittbacken, som gör sitt andra mål för säsongen. Det är en mardrömstart igen för Ängelholm, även på den här halvleken alltså. Titta här igen, vad det är som händer. Frisparken kommer, lågt mot den första stolpen. David Engström. Värnamo. Jebali. Här har vi 4-0. Värnamo fullkomligt kör över Ängelholm. Ja, första målet för Tunisien. Liten applåd också till den lilla medföljarklacken. Här ser ni igen. Han får väldigt mycket och får springa fram helt ohotad.